Ja, jag heter Ola och detta är Ola. Vi är här på Rulla Villa och vi tycker det är ett fantastiskt ställe. Det ligger i skön natur och ja, man kan helt enkelt bara slappna av och njuta av livet. Ja, vad säger du, Ola? Kornen är stor och nära för de flesta. Och, det finns ju bubbelpool. Ja. Sen så ligger det också i ett bra samhälle. Och det är endast 100 meter till havet och det är också kan man gå ner och bada om man vill. Och här finns affärsmässighet och allting, så det är helt perfekt. Det är riktigt bra att åka hit om man vill bada om man har och ja, njuta. Ja. Det var det vi hade att säga. Tack så mycket.